Ja, hej på er alla här. Mitt namn är alltså Eva Tarvas och jag är det där både specialsjukskötare och utbildad erfarenhetsexpert. Jag är 55 år gammal och jag har 2 redan vuxna döttrar. Och idag kommer jag att berätta lite om hur det var att kombinera mina 2 roller vid covid-avdelningen. Är det bra nu? Ja, bra. Ja. Lite om min resa och min bakgrund. Till min grundutbildning är jag specialsjukskötare inom operation och anestesisjukvård. Jag är även utbildad erfarenhetsexpert. Den här kombinationen vill jag prata om här idag. Min expertis ligger inom psykiatrin. I och med att jag gått erfarenhetsexpertutbildningen har jag lyckats svänga mina svårigheter till en styrka, vilket jag har mycket nytta av i mitt nuvarande jobb, samt i bemötande av patienter, klienter och människor i allmänhet. Det som kanske är lite unikt med min bakgrund är att jag själv har varit patient inom psykiatrin i 20 år. Och 2011 svängde mitt mående till det bättre och min bipolaritet har varit i remission nu i drygt 10 år. Och jag har ingen aktiv vårdkontakt för tillfället. Från att ha varit den första anställda erfarenhetsexperten inom HUS 2018 har jag så småningom övergått till att jobba som psykiatrisk sjukskötare. Det har jag gjort i knappt 4 år nu inom den akut- och konsultationspsykiatriska linjen vid HUS. Jag blev färdig erfarenhetsexpert år 2016 och jag har alltså jobbat som erfarenhetsexpert i 5 år. Utbildningens längd var enligt rekommendationerna för erfarenhetsexpertskolningen i Finland ett knappt år. Jag har utfört många olika uppdrag som erfarenhetsexpert. Jag har till exempel föreläst, berättat min egna historia vid olika skolningar och andra tillfällen. Jag har även fått äran att vara med och skola nya erfarenhetsexperter. Jag medverkar i kundpaneler vid HUS och sist men inte minst så jobbar jag med riksdagen i Finland, där med justitieombudsmannens team vid inspektioner av psykiatriska sjukhus i Finland. Tidigare jobbade jag enbart som erfarenhetsexpert men nu även som utvärderare av den professionella vården på sjukhusen. Detta har givit mig en inblick över vilken kvaliteten i den psykiatriska vården i Finland är idag. Som sjukskötare har jag hunnit med relativt mycket trots att jag varit pensionerad 14 år på grund av mitt psykiska illamående. Jag har jobbat i huvudsak vid den somatiska jouren före mitt insjuknande men hade även kortare perioder i operationssalen och på intensivvårdsavdelningen. Från att ha fungerat som erfarenhetsexpert vid den akut- och konsultationspsykiatriska linjen vid HUS i 2 år blev jag tillfrågad om jag kunde tänka mig att jobba som psykiatrisk sjukskötare. Det kunde jag och påbörjade snart mitt värv som sjukskötare inom psykiatrin. Då pandemin bröt ut hade vi samma utmaningar som allt annanstans i världen. Brist på vårdare av covid-positiva patienter. Så ska jag få följa. Inom den organisation jag jobbar vid frågade man efter frivilliga som kunde tänka sig vårda covid-positiva patienter för en tid på minimum av 2 månader. Jag såg det som naturligt att frivilligt övergå till att vårda covid-patienter från mitt ordinarie jobb eftersom min grundskolning är inom anestesi- och operationssjukvård. Då jag ser tillbaka på den tiden jag jobbat med covid-positiva patienter och patienter i allmänhet kan jag konstatera att om man lyckats svänga sina svårigheter till en styrka får man mycket mera verktyg, om man kan kalla det så, att bemöta och vårda om patienter och bemöta människor i allmänhet. Jag tänker, oberoende av sjukdom, att patienten inte definieras av vad hen lider av utan det finns alltid en individ där bakom. Individerna har olika styrkor och svagheter oavsett deras situation. Det här lärde jag mig vid en mentalhälsokongress i Kroatien 2018 då en föreläsare från Ghana frågade hur ofta vi i västvärlden kommer ihåg att fråga våra patienter om vilka saker vad ger dem styrka. Det kan vara fråga om religion, natur eller till exempel musik.
En liten men viktig fråga vars svar kan vara avgörande i vården. Inte alltid, men i många fall. Då pandemin utbröt var mer eller mindre alla ovetande över vad komma skall. Då man jobbade på covid-avdelningen kunde man skönja att om det funnits hierarki med allt från läkare till städarna på avdelningen så var nu alla ett och vi hade en gemensam fiende som vi visste väldigt lite om. Utan att överdriva kan jag säga att alla försökte sitt bästa för att vården skulle bli möjligen bra och att patienterna skulle ha det så bra som möjligt. Ett stort men fanns dock närvarande. En del av skötarna var ordinerade att jobba på covid-avdelningen en tid på minimum av 2 månader. Bland dessa vårdare fanns även personer som var livrädda för covid. De kanske själv hörde till riskgruppen eller hade någon nära anhörig som gjorde det. När man själv är rädd, i detta fall för sitt liv, så kan man inte vara 100% närvarande som vårdare. Och jag kan bara tänka mig hur tungt det var att jobba under sån här rädsla. Det här är någonting som tyvärr inte beaktades i många fall. Då jag tidigare talade om den enskilda patientens ångest blev ångesten nu världsomfattande. Allt som att ha jobbat på coronaavdelningen 4 månader under 2020 till 2021. Vid kirurgiska sjukhuset vid Hus där jag jobbade var patientsalarna stora med endast draperier som skilde patienterna åt. Maximalt kunde det vara 12 patienter per sal. Det som insjuknat allvarligt hade en ständigt återkommande fråga. När kommer jag att dö? Rädslan för att dö var ständigt närvarande på avdelningen. Då var det allra viktigaste att lugna patienten, att säga att hen är nu under effektiv uppföljning och att man kan ringa på klockan när helst. Frågorna uppstod ofta då det är nära kom till tas. Ovissheten över hur viruset beter sig gjorde ju det att man inte kunde svara på den frågan. Här var det ytterst viktigt att vara närvarande då man skötte patienten. Visserligen skulle de vitala funktionerna observeras och mätas. Men man kan genom att vara närvarande prata med patienterna om deras liv före coronan och med att agera vänligt så kan man få mycket information över patientens mående i sin helhet. Många patienter kände skuld, skam över att de insjukna. De hade inte varit tillräckligt försiktiga. Här var det av största vikt att få bort skuldkänslan och inge patienterna en ro och vara närvarande ständigt i patientkontakten. Vi vårdare var klädda i skyddskläder och det man egentligen såg av oss var ögonen. Här blev ögonkontakten av största vikt. En blick kan säga mer än 1000 ord. Beröringen kom på en bra andra plats. Bara att ta personens hand eller sätta handen på patientens knä då man pratade hjälper. Personalen var den enda kontakten till yttervärlden. Naturligtvis hade patienterna kontakt via mobiltelefoner och pekplattor, men de flesta patienterna var så sjuka och utmattade av sin sjukdom att det var mycket liten sån kontakt i överlag. En märkbar rädsla kunde även skönjas hos patienterna på avdelningen eftersom det ofta inte gick obemärkt om en annan patients mående gick snabbt mot det sämre. Då hände saker ofta relativt snabbt. Med ilfart måste man få patienten vidare till intensiven eller en enhet närmare intensiven. Här var det ytterst viktigt att vara närvarande och ta i beaktande alla patienter och deras reaktioner till händelsen. Att agera lugnt men effektivt var A och O i dessa situationer. Man måste lyssna på patienterna och inte bara lyssna utan också höra vad patienten sa det om hen tog fram eventuella rädslor indirekt. Intensivvårdstiden hämtar med sig sina egna utmaningar. De patienter som vårdas på intensivvårdsavdelningen måste lära sig mycket på nytt beroende på längd, om intuberad eller inte, eller att patienten legat på mage i flera veckor för att andningen skulle vara så lätt som möjligt. Ångesten över vad som hänt då de varit på intensivvårdsavdelning var märkbar. Det som hjälpte avsevärt i patientens mående var då skötarna från intensivvårdsavdelningen kom och berättade för patienten om hens tid på intensiven.
Här var informationer över vad som hänt på intensivvårdsavdelningen och intensivvårdsavdelningens skötares bemötande av patienten av största vikt, avgörande hur patienten kände sig. Patienterna var mycket tacksamma över denna kontakt och det väsentliga var att vårdarna inte hade skyndsamt utan kunde till och med en timme vara närvarande för patienten. Då det fanns tid så blev kontakten mindre spänd och patienten hade tid på sig för frågor. För patienten var denna kontakt av största vikt. Jag ser många liknande faktorer med psykiatrisk sjukdom och covid-19-processen. Coronaviruset då det kom och visserligen även till en stor del idag är en okänd fiende. Om man riktigt funderar så är även problem med den psykiska hälsan ofta, i alla fall till en del, okänd. Man försöker fastställa diagnosen, för mig tog det 9 år. Under tiden provar man på olika mediciner, funderar över den utlösande faktorn. Varför drabbas en del av mänskligheten mer än den andra? Hur kunde man på bästa sätt få bukt på sjukdomen och ge individen hopp om en bättre framtid? Visst kunde man resonera så här även om man tänker på corona. Min personliga åsikt är att den rädsla, ångest, till och med dödsångest, ensamhet med sina tankar finns närvarande vid corona, så finns även närvarande i många fall på samma sätt i samband med psykiatrisk sjukdom. Säkerligen också varför man just drabbats. Hur påverkar det att man är sjuk ens anhöriga? Kommer man att klara sig? Om man klarar sig, hurdant blir livet efter sjukdomen? Får man med för livet eller blir allt bra? Mycket att tänka på ensam då man är isolerad, då man drabbats av en sjukdom som vid det värsta tillfället kan leda till döden. Alltså, vilken är den utlösande faktorn att en del insjuknar och inte andra? Visserligen känner man till predisponerande faktorer för båda sjukdomarna. Faktorer som gör att måendet svänger antingen till det sämre eller bättre. Att förstå vad som gör skillnaden kan vara svårt. Hur fungerar medicinerna på individuellt plan? En del får nytta av en medicin som sen inte alls fungerar hos en annan. Den covid-positiva patienten är isolerad antingen hemma eller på sjukhus om hen insjuknat allvarligt. Den psykiatriska patienten blir ofta, inte alltid, isolerad så småningom från omvärlden på grund av hens sjukdom. Hos båda patientgrupperna leder det till ångest, rädsla för döden, hopp om att dö så att man slipper lidande, möjligtvis depression. Hos den covid-positiva patienten glömde man allt som oftast bort att ta i beaktande den mentala sidan. Man var fullt fokuserad på covid. Detta också om patientens grundsjukdom var psykisk, då kunde det tyvärr ibland gå att patienten vårdades genom ett psykiatriskt filter. Psykiska hälsan blev ofta i skymundan under pandemitiden, speciellt i början av pandemin. Då det är frågan om en världsomfattande kristid, en pandemi som sprider sig snabbt och vetskapen om hur viruset beter sig är minimal, så finns det ovisshet i den världsomfattande befolkningen. I början var allt mer eller mindre kaotiskt. Avdelningar skulle snabbt byggas upp för att få vård för de covid-positiva patienterna. Detta innebar att avdelningarna även behövde personal. Personalen kom från alla delområden i specialsjukvården. Som sagt fanns det även de bland oss vårdare som var befordrade. En del av dem var rädda för att smittas och deras psykiska välbefinnande var inte optimalt, vilket ibland återspelar sig på vården. Det var i synnerhet då det beroende på pandemin var väldigt bråttom. Och tyvärr fanns det ingen introduktion till hur man tar i beaktande patienten som en helhet och inte enbart inom sitt specialområde. Bemötande kom naturligt för mig. Man kan nog konstatera att den psykiska hälsan glömdes bort både bland patienter och vårdarna. Oavsett är bemötande A och O i dessa fall. Det fanns ingen information om hur bemöta patienten. Fråga henne om rädslor, ångest. Jag pratade med patienten om alldagliga saker. Då man gjorde detta kunde man skönja ibland ångest, rädsla, ibland ett behov att få prata om vården och hur den fortlöper.
Många gånger hade man inte svaret. Men möjligheten att be läkaren och förklara sjukdomens förlopp hos just denna patienten fanns alltid. Vi skötare som kom från psykiatriska specialsjukvården mottogs väl. Våra förslag på eventuell medicinering mot ångest, sömnproblem och rädsla togs på allvar. Det tog dock tid, i alla fall för mig, att föreslå denna sorts medicinering i det allmänna kaoset och mängden mediciner. Här kunde man även skönja stigma. Patienten ville kanske inte nödvändigtvis ha en medicinering från den psykiska sidan. Samma stigma såg man ibland åt andra hållet. När personer med erfarenhet av psykiatrisk vård blev intagna på covid-avdelningen, då tolkades ibland allt genom ett psykiatriskt filter, som jag sa tidigare. Jag klarar mig bra med att kombinera mina roller. Med mina erfarenhet och mitt professionella kunnande anser jag att jag har en djupare inblick i hur viktigt bemötande av en patient är. Jag har varit på den mottagande sidan av vården. Bemötande av patienten kan vara avgörande i det åt vilket håll patientens mående svänger. Man måste ge tid fast det är bråttom. Man måste stanna upp för tiden man har med patienten. Allt som är bråttom väntar på en. Men det får inte ta bort av den tiden du bemöter patienten. Du bör vara närvarande med alla dina sinnen. Att bygga upp ett förtroendeförhållande med patienten kan ta sin tid. Man bör också komma ihåg att förtroendet kan försvinna med bara några olämpliga ord eller olämpligt agerande. Man behöver inte ha alla svaren. Man kan säga att man tar reda på och återkommer. Man bör på alla sätt försöka få ett förtroendeförhållande med patienten och på detta sätt bidra till ett lugn. Visserligen finns det mediciner, men man kommer väldigt långt om man bemöter patienten värdigt. Vad tar jag med mig från pandemitiden? Visserligen har jag lärt mig mycket om vården av coronapatienter och att se rädslan även hos kollegor och fungera så att teamet fungerar bra. Att inte i onödan utsätta kollegor utan föreslå att man kan göra uppgifter som eventuellt en kollega är rädd för. Att göra det spontant utan att desto mer påtala saken. Att hela personalen hade en gemensam fiende som vi gemensamt kämpar emot. Hur ta i beaktande den enskilda vårdarens styrkor, hela vårdteamet. Glöm inte bort psykiska hälsan i vården av patienter och deras anhöriga. Ta även i beaktande dina kollegor. Det här gäller inte enbart angående covid. Bemötande vid en krissituation. Vad är det essentiella? Vilka styrkor har vi som vårdare, människor? Ta i beaktande patienternas eventuella styrka som även kollegornas. En introduktion hur bemöta patienten för att få vetskap om det psykiska välbefinnande, kanske basfrågor som ger mycket information, är av största vikt. Stanna upp. Ge patienten den tiden du är vid hans sida. Var närvarande. Om en ny pandemi skulle drabba oss människor så hoppas jag att vi koncentrerar oss på att vårda enligt bästa förmåga. Jag hoppas att beslutsfattarna skulle agera i vårdarnas bästa intresse och att vi inte skulle behöva tänka på löner, befordringar, sådana saker som inte är direkt vård av patienterna. Som jag även hoppas att vårdarna skulle göra. Det hjälper ingen med att vi går ut i pressen och berättar hur utmattade vi är, hur liten lön vår är. Detta kan tvärtom leda till skuldkänslor, ångest, rädsla hos befolkningen och det är någonting vi definitivt inte vill till råga på allt. Framför allt ta hänsyn till varandra. Glöm inte bort psykiska hälsan i vården av patienter och deras anhöriga, oberoende vad hen lider av för sjukdom. Människan är en helhet. Hur fungerar vi i en krissituation? Att hålla sig lugn och ta reda på om man inte vet. Man ska inte gömma sig bakom sin professionella roll. Vi är alla bara människor. Ta i beaktande patienternas styrkor. Fråga de anhöriga om patienten är så dåligt skick att hen inte själv kan ta upp det. Att även ta i beaktande kollegornas styrkor och svagheter kan ge ett mer fungerande arbetsteam. En introduktion för vårdarna i det somatiska och psykiska, det vill säga hur ta i beaktande människan som helhet. Man behöver inte vara psykiatrisk sjukskötare för att ta till tas alldagliga saker. Det är helt enkelt bara frågan om en interaktion människor emellan.
Stanna upp, ge patienten tid. Ta hänsyn till varandra, hela befolkningen. Om en ny pandemi skulle drabba oss, som vi sa tidigare, så hoppas jag att vi kan se människan som en helhet. Psykiska hälsan bör finnas med i alla sammanhang. På psykiatriska polikliniken träffar jag patienter från coronaavdelningen som efter att de har återhämtat sig från fysiska symptomen behövde hjälp med psykiska symptomen därefter, såsom ångest, oro och depression. Jag hoppas också att vi fortsätter att fråga personer med erfarenheter av olika slag vad de tyckte att hjälper. Erfarenhetsexperter i samband med pandemin behövs också för att förbereda oss för följande pandemi, men också för att lära oss nya sätt att bemöta människor. Till slut någonting att fundera på. Jag tänker att det är viktigt att vi vårdare skulle koncentrera oss enbart på att vårda. Som tidigare sagt, det hjälper ingen med att vi går ut i pressen och berättar hur utmattade vi är, hur liten lön vår är. Det är redan tidigare allmänt känt. I värsta fall kan det leda till skuldkänslor, ångest hos befolkningen samt att den enskilda människan inte vågar komma för vård med tanke på att hämta någon annans vårdplats. Och det är någonting vi definitivt inte vill till råga på allt än en gång. Tack så mycket. Har vi frågor för Eva? Om inte så kan vi ju fortsätta här nu med Karsten en stund. En fråga. Yes, thank you. First, thank you for that. Much appreciated. A question would be, to what extent would you use self-disclosure about your lived experience in your work? Hur mycket skulle du berätta om din som erfarenhetsexpert i ditt jobb? There are many ways to you don't have to Say it in your own language. Okay, yeah. Yes, good. Jag anser att man behöver inte säga att man har genomgått saker, utan man kan vara ett bollplank och man kan med att höra på patienterna, om man har liknande upplevelser så kan man kanske säga hämta en liten ny inblick eller försöka hitta nya inblickar, men man behöver inte säga att man har upplevt den saken. Men att, sen kan jag också säga så att om det är sådana fall var man tänker att här skulle det vara av ytterst vikt att nu den här patienten skulle få veta att jag kanske har, jag behöver inte säga hurdan bakgrund, men bakgrund också, så då kan jag säga det. Men man måste alltid se människorna och noga fundera på vad man säger. I början var det lite svårare, men man lär sig med tiden. Good answer. Good answer, bra svar. Och sen så Eva är erfarenhetsexpert. Hon har varit och talat mycket i många olika sammanhang. Eva har pratat också i tidningar och på TV till och med. Och det där, så att människor känner till Evas berättelse. Och hon är som sagt en av de första anställda erfarenhetsexperterna vid HUS. Och HUS är en av våra största sjukhusområden. Så det kan hända att människor känner till Evas bakgrund ändå. Men säkert en balansgång där, att när och hur mycket berättar man. Ja. Ja, det ska aldrig bli så att man jämför. Ja, precis. Thank you. Frågor? Kommentarer? Om inte så ger vi ordet igen till Karsten. Och du får då, nu har jag inte klockan på mig, men om du tar 5 minuter och sammanfattar det som du ville säga där till slut, så kan vi se om vi får en diskussion här igång sen sista minuterna. Varsågod, Karsten. Jeg beklager vældig meget, at jeg ikke fik det sidste med. Jeg ved ikke, hvor mange slides I missede, men min grundlæggende tanke var, at der er noget interessant i et nordisk perspektiv at bruge den infrastruktur, vi har, fordi vi har ligeregistreringer af mange forskellige ting, til at lave et naturligt eksperiment til at forstå, hvad dels
hvilken indflydelse har covid-19-tiden haft på opvæksten hos børn? Fordi børn jo er ramt i forskellige tidsaldre, altså 2020, 2019 til 2021, det rammer jo forskellige steder i unges tidsperiode. Så der kunne noget interessant i at prøve at studere, hvordan det påvirker unges resiliens, fordi vi kan følge alle borgere i de nordiske lande. Og vi har jo samlet for eksempel finske og det svenske og det danske register et sted, så vi faktisk kan følge de her over tid. Men jeg synes også, det er vigtigt at måske diskutere, hvordan laver vi et ordentligt befolkningsberedskab til næste gang. Nu har vi vacciner, og vi har en række ting, som måske kan ændre sig. Men kan vi sætte et beredskab op, som gør, at vi meget hurtigere får borgernes input, får et partnerskab med borgerne, så vi kan klare den næste pandemi bedre på populationsniveau. Det var det, jeg ville rundet af med. Men jeg ved ikke, hvor mine slides stoppede, så jeg ved ikke, hvor jeg skal starte, hvis jeg skal få de sidste pointer med. Vid videon, när du stängde av videon, så där bröts det. Ja. Okay. Men kanske vi har fått en bra bild på hur på de här olika nivåerna. Populationsnivå, där tittar ni på många olika mätare. Ni följde upp unga, ni frågar också mera sådana här subjektiva också upplevelser. Ni använder er av de där ordmolnerna. Så det finns många olika sätt att snappa upp de här olika sätten att lära oss från pandemin. Jonna berättar mycket om de här dialogerna och där minsann får man detaljer i vad som hjälper. Jonna, du sa en sak där längs med som jag tycker att beskriva den här resiliensen väldigt bra, och det handlar om styrka i tidigare erfarenheter. Hur kommer vi igenom den här svåra pandemin? Vad är det som hjälper? Vad tar vi med oss? Och det är det som resiliens är kärnan i resiliensen. Så väldigt viktigt att vi hittar olika sätt att snappa upp de här sakerna. Och nu har vi kanske hoppeligen mera andrum att sammanfatta, att förstå oss på vår data och att få ut det här som vi nu har lärt oss. Nu har vi alltså några minuter ännu här, 15 minuter i programmet för diskussion. Ilona har en fråga. På nätet. Det finns en fråga till Eva. Nej, alltså inte till, utbildar du dig till erfarenhetsexpert via HUS eller någon annan aktör? Jag gick utbildningen som var arrangerad av Psykosociala förbundet, KRAN och KKA. Ja. Tredje sektorns aktörer. Tredje sektorns aktörer, ja. Har vi andra frågor eller diskussioner? Eller har vi fått tillräckligt med oss idag? Tytti. It's something that I started thinking that okay, I was listening to the translation. So, but the meaning of kind of the collective, what's the word? Collective experience, and I think in the Inge Björk's the Icelandic presentation, she said that the motto was that we're here together and we're going to manage, and she said that was something very. I have to take this off. That was something that supported everybody, and of course the COVID experience was a common experience, but building that also, and what you said was that it was important that the staff worked together. And I think that how to build that and how to create that is something that maybe we haven't thought about enough.
And another thing that I thought with the Icelandic experience was that they had these 3 people, the institute of this and this and this, presenting the info sessions. But they also invited them, research experts, but also people experiencing the COVID and things, so that they built. Well, we have had also the weekly info sessions by the ministry and the institutes and things like that. But and also experts on different issues, but not the kind of the people who are experiencing it. And so I thought that this is something that we should maybe more think about. Building that participation within it. I also noted the Icelandic discussion and about participation, and it came up in a few different contexts here. Maybe there will be experts of experience from COVID side in the future. We're pretty good in Finland at educating experts of experience, mental health side, physical side. Hopefully we'll have some experts of experience from the COVID pandemic too. Yeah, I don't know if I just should take it in English, but yeah, I promised myself not to do that, but yeah. Thank you. But yeah, I come from the Faroe Islands. I'm a general secretary of the mental health NGO in the Faroe Islands, and this is my colleague Vivian. Yeah, actually, we have a similar situation as in Iceland. We have very few people living in the Faroe Islands, but and we're very pleased to be here with you. But my comment is actually a bit more. I don't know. It's more a structural problem, or how really to fix. It's more like macro level, actually, because it's like when you're talking about how do we like make everybody like participate in helping and supporting and collaborations between different institutions and systems in the society. It's like I'm always like it's always a difficulty, and I actually think that's when this crisis or pandemic came along. I don't know how to say it, but it's like then suddenly everybody was like, no one was thinking of what's in it for me, or do I getting paid for helping my neighbor, or which form should I fill out to be a volunteer here, or something like that. Should I put my number, my personal number anywhere? It was just everybody was just in it together, and I really think that's a thing that we are missing in our societies. I know that every Nordic country, we are very proud of our civil society and our volunteer organizations, but we are also very, very utfordra, what's called challenged by bureaucracy and huge systems form, GDPR and all that kind of stuff. And I really think that this has, or I hope that this will teach us to come back to basics more than we are. Like I'm very pessimistic. Sorry for that, but I'm really afraid that we're going to go back to where we was, and I also see it at home that we're very. Yeah, it's good that we're that small because it's easier, but then again, it's like we're going back to our routines, and I don't know if you have any thoughts about that, because you're from bigger countries. I don't know. I Greater, I don't know.
I can give this back to the audience, but just to say absolutely, and I think what we're doing right here is picking up those little golden moments and picking up the meaning of dialogues and finding different ways and new ways of grabbing that information, because these kind of ways of grabbing, you can't measure it with a blood test, or you can't measure it with a. It can be quite tricky with a questionnaire even to measure it. But finding new ways of gathering this evidence is, I think, going to be a big thing for us and a very useful thing for us. I go one step further, and not just collecting the information, but who owns the information and who decides what we do with it and how we interpret it. So, there's a whole literature on collective impact. When people come together and they see a common problem and they start working together beyond their existing boundaries to solve the problem. And that's what many people have done around the pandemic, but there's value in continuing that. But at the end of the day, it's going to be more than just about people giving us their ideas. It's about taking the ideas and seeing how it's going to affect our policies and our processes, and then having co-ownership of bringing it to the next level and implementing it and making the change happen. And then feeding it back to everyone that's giving you advice in the first place, so that they see that their thoughts, their comments, their contributions actually lead somewhere, and don't stay on a shelf or in a report or in a journal, but actually make change happen. And then you can have change, sustaining change, and that's where it can get really exciting. Yeah, absolutely. Youth do that better than anybody else, by the way. Yeah. Absolutely. And it was interesting in Karsten's slides as well, how they were using the apps to pick up on what the young people were saying and their opinions, and picking out those words and making them visible, and in this way making their voice feel heard and making their voice feel meaningful. I also picked up during the day that the NGOs have been mentioned a lot, and they're really a good channel. I mean, you work for an NGO, they're a good channel for raising these experiences and these voices. So that's something that I'm personally very happy to hear, that NGOs and civil society have become even more important, perhaps, throughout this pandemic.